Ja, kära vänner. Det är piglördag. Och dansen går långt, långt bort i vägen på piglördagsnatten. Dansen sträcker sig runt hela planeten. Mm. Det är ett folkbildningsprojekt grundat på en amerikansk stingoperation. Mm. Det drar ihop sig, det konvergerar. Mm. Det blir tydligt, optiken blir ja, mer eller mindre uppenbar. Ja, det är konstigt det här hur det kan bli. Alternativrörelsen, ja, den som behöver en alternativrörelse. Ja, det är ju väldigt märkligt alltså. Mm. Eller inte så märkligt kanske. Mm. Vi skriver den 1 mars 2023 och då är det som sagt dags för ett onsdagsmys. Ja. Fantastiskt som alltid, det måste man säga. Och ja. Tänk om vi hade jordens första centralbank. Varifrån kom centralbankerna då egentligen? Hur man än vrider och vänder på det. Ja, det där är lite märkligt kanske. Mm. Kan det uppmärksammats? Av någon i alla fall. Mm. Vi har ju sagt det, att du har ju såna oändliga möjligheter till förbättring alltså. Mm, närmast oändliga i alla fall. Mm. Ja. Kan det där göra sig påmint i vad som kommer? Visserligen så kan vi inte gå till torgs på att eller gå och säga att vi har varit jävligt bra. Det går inte, nej. Men vi kanske kan vara de som utvecklas mest. Mm. I kraft av vår åtminstone lite bättre möjlighet att se det hela ur ett vidare perspektiv, ett fågelperspektiv. Ja, det kan ju vara så. Det kan ju vara så, ja. Mm. Mycket, mycket, mycket pekar ju på det nu. Man kan säga att noga räknat inget alls pekar på någonting annat överhuvudtaget. Nej, det verkar precis som att det är helt otroligt planerat det här. Av någon anledning. Mm. Konstigt alltså. Hur det har blivit med allting. Mm. Svårt att säga. En exponent för, eller vi ska säga så här istället, vi tackar. Och det gör vi från djupet av våra hjärtan för att ni gör vad ni gör alltså. Det är helt otroligt bra och det är jättefint att se hur det här liksom går ihop. Hur tydligt det blir att det är just det här med att ha en relevant problemformulering som spelar roll alltså. Ja, det är ju märkligt här. Det här med profeterna. Mm. Ja, omständighet är sak, det är vad det är alltså. Vad är sakfrågorna i det här egentligen? Mm. Vad är drivkraften hos olika människor? Mm. Så återigen alltså, tack för gåvor på Swish och Patreon och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Det är, går inte att beskriva hur viktigt det ni gör är nu. Och det är inte utan att det känns lite olustigt faktiskt det här med att det, ja, det kokar ihop så intensivt alltså. Ur så många olika perspektiv. Mm. Det är svårt att se att
den svenska befolkningen ska bli utan roll i det här, om man uttrycker sig lite hovsamt alltså. Det är ju faktiskt det. Det är nästan helt omöjligt faktiskt. Mm. Kanske inte bara nästan. Mm. Vilka är det som ska beskriva för omvärlden hur de här strukturerna kan komma att te sig, vad det lider? Är det en amerikansk expert som ska uttrycka sig om det kanske? Nej, det är ju inte det. Det kan inte bli det. Det går inte. De har nog med sin egen historia. Mm. Vi måste nog ansvara för beskrivningen av vår, tror jag, i förhållande till omvärlden. Och det ansvaret kan man väl inte kanske säga att vi har tagit på sådär riktigt stort allvar. Nej, det kan man nog inte säga faktiskt. Det verkar snarare som vi har, ja, gjort det lite lätt för oss. Vi har varit lite egennyttiga, lite väl egennyttiga kanske. Mm. De här känslogrunderna värderingen, vår moral alltså, den, ja, den är inte riktigt vad den borde vara helt enkelt. Nej, det är ju lite så det är. Mm. Ja, och man kan ju säga vad man vill då om Carl Bildt i det sammanhanget, men han är ju ändå vad man skulle kunna kalla för en rätt så hyfsad exponent för svensk lynnesart. Det verkar på något vis att det som betraktelse är något återkommande under svenska. Jag vet, Torgny Segerstedt, han pratade gärna om Christian Günther i sådana ordalag, som att han var en fin exponent för svensk lynnesart alltså. Mm. Men det handlar om att utgöra ett avskräckande exempel från, alltså se till att man inte hade intellektuellt övermod. För det är ju trots allt så att det intellektuella någonstans blir beroende av moralen, den känslomässiga kompassen vi orienterar oss utifrån i förhållande till omvärlden. Det är ju så alltså. Och det där är ju lite knöligt. Mm. Och ja, det pågår rätt så att säga intensiva debatter nu i, ja, i leden då. Och ja, så att säga, det är ju ett orosmoment alltså, det här med att vi är för dåliga på att hantera diskussioner om ekonomi i det här. Alltså det blir så här att många människor, ja, det kommer in en bankdirektör då, eller en motsvarande Annika Vinst, alltså Annika Profit där. Mm. Då får de gärna stå oemotsagda. Mm. Jag har inte riktigt kläm på det där med hur man nyper av det där så snabbt som möjligt. Det har man inte. Det här med tillväxtkravet är viktigt alltså. Det är helt bärande alltså. Ja. Det enskilda intressen kontrollerar det här allmänna betalningsmedel som består av, ja, räntebelastade skulder. Så tokigt. Ja, hur de här skapas då genom att banker bokför en skuldhandling som en monetär inlåning alltså, och samtidigt bokför det här beloppet på ett konto för den skuldsatte då. Ja. Det här är inte obetydligt alltså, det är helt avgörande. Och det här tillväxtkravet gör ju liksom att det måste hela tiden komma tillväxa. Tillväxt alltså. Mm, skulder. Mm, det blir mer räntekostnad, men med tiden måste ju naturligtvis räntekostnaden sänkas per enhet valuta. Mm, annars så går det överstyr tidigare. Mm. Och det här är inte riktigt,
Ja, vi får bättra på oss i den delen alltså. Det är inte så svårt alltså. Det finns massor med klipp och ja, föreläsningar på det här. Om det här. Mm. Det är viktigt. Och när man tittar på amerikanerna här, det må ju vara så att säga Ericsson Report och det här, men fortfarande så finns det ju, det finns ju olika sidor på det här, det, så att säga, bortsidan på det där, det är ju att ja, ett konkurrensbaserat system, ja. Mm. Är det riktigt bra det då? Annars är det kommunism naturligtvis. Det där är ett dilemma alltså. Mm. Vilka funktioner ska egentligen ett samhälle upprätthålla för att det ska vara ett samhälle? Våldsmonopol kanske, ett rättsväsende. Eller kanske man kan säga så här. Man kan ta det på något vis som en maktdelningsprincip kanske. Den lagstiftande, den dömande och den verkställande makten. Det har man gjort på rätt många andra ställen. Inte vi här i Sverige. Nej, vi har folksuveränitet istället. En princip om det. All offentlig makt utgår ifrån folket. En portalparagraf. Man får nästan intrycka en idiotförklaring, eller vad fan är det frågan om egentligen? Ja, märkligt. Carl Bildt, han kommenterar nu konflikten mellan Wagnergruppens ledare Yevgeni Prigozjin och den ryska militärledningen. Med Putins goda minne genomförs medvetna interna sabotage mot den ökända privatmilisen Wagnergruppen enligt Bildt. Det behöver ju inte vara osant, det låter ju till och med som att det faktiskt är riktigt sant. Men vad Carl Bildt kanske inte berättar då, ungefär som Carl, eller Christian Günther då på 30-talet och början av andra världskriget berättade fel saker jämt alltså. Eller inte hela sanningen i vart fall. Nej, fast han ljög nog oförblommat skulle jag vilja påstå. Ja. Men han hade lika kopplingar ungefär som Carl Bildt, Christian Günther alltså. Mm. Mycket speciell typ det där. Ja, mycket speciellt alltså. Intellektuellt varnande exempel alltså. Mm. Ja. Mycket talar för att militärledningen medvetet ger Wagner omöjliga uppgifter för att se dem misslyckas och förlora. Ja. Man kanske inser, eller har insett för länge sedan, kanske för länge sedan, att det här med att ha privatmiliser. Det är konstigt. Men också kan man tänka, eller undra då kanske, hur det kommer sig att man då i medierna tar, det här är Expressen idag, alltså varför tar man nu helt plötsligt det här steget, och nu är de inte ryska förband längre. Nej, det är de inte. Det är ingen reguljär verksamhet alltså. Nej, den är oreglerad helt och hållet. De är illegala kombatanter. Mm. De också. Mm. Så ingen kan klaga på en som Putin skulle skjuta av dem allihopa bakifrån. Nej. Det kan man. Det finns inga laga stöd alltså. Ingen rättslig grund för deras verksamhet. Nej. Undrar varför det är så egentligen ens. Det vet man ju inte. Nej, vad konstigt. Ja, fantastiskt i alla fall. Och man måste ju få upp människor på tårna. Då måste man bullra om kärnvapen, det kalla kriget, skuggorna här. Mm. Konstigt. Russofobin, ja. Mm. Sinofobi finns det också. Det är konstigt att de här länderna som är det där. Det är ingen rasism i det kanske, nej. Det är inte som antisemitism i alla fall, det är helt säkert. Det finns ingen svensk kommitté mot russofobi. Nej, det gör inte det. Varför är det så? Det här har ju funnits någonstans där med russofobin alltså. Sen fan alltså.
Mm. Ja, ryssbränningarna, de sitter ju i de där rackarna. Mm. Men det var någon schism där, va? Inom adeln här för mig. Någon hade lite bättre aningar och kontroll. Mitt under frihetstiden, början på den alltså. Konstigt, frihet för vem, ja? Mm. Kanske det, kanske, ja. Mm. Ja. Nu har man alltså tagit dit ett sån här stridsledningsplan, flygledning och kommunikationspost alltså. Ja. I händelse av kärnvapenkrig, det står baserat på Island nu. Ja, vad hemskt. Mm. Vi får säga som han, advokaten Egerman, frågar greve Malcolm i sommarnattens leende där hemma och så. Mm. Madame Armfelt, den yngre upplagan alltså, Eva Dahlbäck. Mm. Blir det krig? Mm. Varför skulle det bli krig? Svara greve Malcolm. Ja, säger Egerman. Varför skulle det bli krig? Mm. Den har sina poänger. Den har sina poänger. Glöm inte det. Det gäller att inte förlora förståendet. Så är det. Jallarhornet. Vårt kära jallarhorn. Ja. Rökstenen är på gång. Mm. Julen var den till påska, ja. Mm. Religiös högtid. Vad månde det bli av allt det där? Mm. Vi får se. Vem kontrollerade MSM? Vem kontrollerade alternativa medier till stora delar? Ja, det var nu inte så att man inte insåg att den bästa oppositionen kontrollerade man själv. Det visste man. Visste redan Stalin, så det är det. Det känns sen senare, om man säger så. Det här med att räkna rösterna, det var känt även sen länge. Sen gammalt tillbaka. Mm. Ja, konstigt. Alltså, vem kontrollerar kraftförsörjningen? Mm. Vem kontrollerade AI? Mm. Ja, konstigt. När SVT-reporten Bodil Appelqvist ville undersöka oklarheter kring labbet i Wuhan möttes hon av ifrågasättande från redaktionen. Det berättade hon i radioprogrammet Medierna i P1, som frågar sig vilken roll svenska medier haft då labbteorin avfärdats som en konspirationsteori. Mm. Konstigt att Bodil också, Appelqvist, ja. Mm. Hon intervjuade mig en gång på Rapport då. Vad nu det här kan röra sig om för år. Kanske 89, 90, 91 kanske. Ja, sådär. Hon gav ett rätt vederhäftigt intryck. Jag undrar lite sen hur det kom sig. Liksom att, hon verkade inte så tappad liksom. Nej. Och det här med att ha dörrvakter i Stockholm City, det, man träffade på tidningen, man fick ganska tidigt klart för sig att tidningarna, det var något annat än vad folk trodde, helt enkelt. Ja, ja. Det var ju det. Så här i dagens läge med en något mer ingående historisk kunskap om utvecklingen för landet sedan lång tid tillbaka, så de här namnen, de går igen liksom. Märkligt på något vis alltså. Ja, konspirationer, ja. Det var inte så att det inte gjordes konspirationer på den tiden, det kunde man vara helt medveten om att det gjorde. Ja. Konstigt där. Mm. Det är lite udda. Och i flödet kom det upp det här med skorstenarna till Titanic Olympic. Och Olympics skorsten var märkt 400 där. Konstigt. Varför kommer det upp? Vad spelar det för roll liksom? Varför poängterar man det? Vad har det med någonting att göra ens?
Kan det ha med Fed att göra? Kan det ha att göra med de som inte vill införa Fed kanske? Kan det vara så? Kan det ha att göra med... Vad hette han? André Oscar kanske? Kan ha att göra med Calcutta? Ja, vet ju inte. Ser det mer med telefoner och annat? Ja. I rätt så stor utsträckning kanske. Ja, kan vara så. Kan vara så. Ja. Det är ju undligt alltså. Och de här namnen som kommer tillbaka hela tiden och är inblandade och genom historien över rysk-japanska kriget, den första försöket till rysk revolution där, införandet av Fed, första världskriget, Titanic, ja, interregnum, mellankrigstiden, tillverkning av kanoner på licens åt Krupp, skapandet av Saab med Junkerbombare i loggan. Väldigt lacho, nej men ändå alltså. Men det hänger verkligen inte ihop alltså. Familjen Wallenberg skötte utrikespolitik, skötte till och med Riksbanken, den politiskt oberoende. Det är märkligt hur det kunde bli så. Advokaten Hugo Stenbeck där. Advokat åt familjen Wallenberg och så. Var med i den här kungliga kommissionen som tog tag i det här med när Kryger dog. Just det, revisionen gick ju fort. Den franska revisionsbyrån som inte kunde ett ord svenska. Jag vet inte. Fan kan det här vara? Episk dokumentär nu om Jan Stenbeck. Mediamogul och miljardär. Media just också. Vad lustigt. Det är ju märkligt. Hänger inte ihop eller så? Nej, man vet ju inte faktiskt. Det gör man ju inte. Nej. Och Pentagon tror helt plötsligt att Kiev skulle behöva betala för vapnen från, som kommer från USA. Alltså det är biträdande försvarsminister för internationella affärer, Celeste Wallander. Är det någon detektiv kanske eller så? Jag bara grejer namnen alltså. Att det alltid är så där på något vis alltså. Märkligt det där. Wallander, ja, skulden. Speciellt alltså. Och han Christopher Ray, han säger helt plötsligt att det där är ju en labbläcka. Det här med covid-idiotin alltså. Det är någon som hållit på med forskning på patogener alltså. Och ökat det där, alltså gain of function. Ökat funktionaliteten där. Konstigt, ja. Verkar komma från Kina fast med CHINA alltså. Kan det vara så konstigt? Någon liksom missuppfattningar i språk tolkningen alltså. Du, var det inte så att Sverige sa någonting om ukrainska forskare i de här sammanhangen? Och på tal om den här covid-19, sa inte Kina att Sverige skulle bli ett svart hål i det här? Jo, det gjorde de ju. Just det, ja.
Vad är det som är så specifikt, eller ska vi säga kännetecknande med svarta hål då? Mm. Det är en ganska hög gravitation där, jag i alla fall läst att det ska vara. Jag vet inte, jag har inte varit där och tittat så, jag vet inte. Men... Mm. Ja, det graviterar liksom på något vis. Mm. Det är ju så. Det är omättligt också, tror jag. Vi verkar precis som ja, sinnelaget hos ja, det här vi ska akta oss för. Mm. Det som förstör vår moral. Ja, och gör oss omänskliga. Mm. Ja, det är mycket som händer här nu alltså. Och den djupa staten måste ju se till att det här inte blir Donald Trump igen alltså. Mm, det är ju, kan de ju försöka med om vi säger som så. Mm. Det här är teater. Alltihop. Hela uppsättningen med underlivsporslinet är också teater. Eller som Kent Werne skulle säga eller uttrycka saken eller formulera saken kanske. Allt är en konspiration i det här. Allt. Alla är inte medvetna om det. Nej, det är de inte. Mm. Vad är det för en slavägares främsta dröm? Det är slavar som håller sig själva fångna och är omedvetna om det. Mm. Ja, svenska folket är ju tacksamt att få vara skuldsatt. Så är det ju. Mm. Det tänker man kanske inte på så mycket. Vi är ju rika på skulder. Mm. Jag har inga skulder. Nej. Finns det inga skulder så finns det inga betalningsmedel. Det kan bli ett problem. Mm. Det kan man säga. Det blir lite mer vittgående vad många har tänkt sig. Mm. Nej, vi kan inte påverka någonting så länge det är. Jo, det är en jävla idé alltså. Mm. Och tro mig när jag säger, vi har inte ens någon val. Nej. Vi tar tag i det här, i oss själva. Och utgör den förändring vi vill se i vår omvärld för att föregå med gott exempel. Vi bedriver upplysning till ledning och vidare upplysning och ledning. Mm. Det är bara det. Faktiskt. Och problemformuleringen är viktig i den meningen. Mm. Hur man än försöker att anfäkta annat. Och som sagt, pratar man om det moderna krigets beståndsdelar? Nej, det gör man inte. Pratar man om det valutafinansiella systemet? Och bristerna i det? Nej. Mm. Konstigt alltså. Varför man liksom drar sig undan. Det går och det går, det kan fungera. Ja. Det kan det göra, ja. Mm. Och räntekostnadstillväxten blir allt högre per tidsenhet. Ja, vad konstigt alltså. Märkligt. Mm. Kan det bli kanske så att den kan växa oändligt på en ja, vad ska vi säga, oändligt liten tid och det gör ingenting. Det, allting fungerar ändå. Inte? Nej. Så då kanske vi inte kan ha ett sånt system egentligen om vi ska ägna oss åt långsiktig hållbarhet. Och tillväxtkravet är ju jättebra alltså. Ja, det har fört med sig mycket bra alltså. Ja. Mycket... Ja, mycket liksom realvärdeförädling alltså. Det är liksom, det är nästan en synonym. Mm. Eller så kanske det inte är en synonym helt enkelt. Jag bara, vet ju inte sådär alltså. Ja, Donald Trump, han vänder på allt som djupa staten har gjort mot honom, så det kommer tillbaka, ja, med vändande post numera mångdubbelt alltså. Det är lite tråkigt för dem det här alltså. Och
underlivsporslinet har ställt till det för sig, och det är ju en del av den här exponeringen och skapar den här optiken. Alltså det är krig i Ukraina och Nordkorea bullrar med missiler, och Kina står i begrepp att invadera Taiwan, och Biden han springer mest runt och är förvirrad. Mm. Samtidigt som korruptionsutbredningen exponeras även på djupet. Jaha. Det är ju märkligt alltså. Ja. Och Biden han pratar bara om kärnvapenkrig helt enkelt. Mm. Fast det vet jag inte om man gör heller egentligen. När man, ja, man kan säga det, men det är ju lite av poängen i det här. Det måste skapas en optik alltså. Mm. Ja, hela världen ser och hör det här och säger vi vill inte ha något krig. Varför skulle vi ha det för? Av vilken anledning? Vad ska resten av jorden blandas i det där för? Vad är anledningen till det? Vem gynnas av det? Ja, risken är naturligtvis att Vladimir Putin med onda ögat kommer hit och snor vår livsstil. Som utgör ett hot mot dem, då känner han tydligen. Eller var det bara pur eller ren och skär avundsjuka det handlade om? Ja, nej, jag vet inte alltså. Och när människor hör det här med kärnvapenkrig, då känner de väl liksom att nu har vi nått vägs ände. Alltså vi står på kanten till stupet där alltså. Mm. Men det måste på. Det måste dras till att människor anstränger sig nu. Och det kommer att bli så också. Ja, och när människorna tycker då att det här räcker då får de nog styrkan att säga ifrån också. Det här är inte okej. Under inga omständigheter faktiskt. Nu är det nog helt enkelt. Det räcker. Det är färdighaft liksom. Mm. Kan det ligga med i planen? Mm. Ja, vi får se hur mycket corny moment som behövs alltså. Det här är osvuret bäst alltså. Det kan man säga. Det är lätt att säga att 17 spänn räcker för att de ska fatta liksom. Och det berättar jag bara om jag kriger och så vidare och så vidare och så vidare och så vidare. Det är riktigt så enkelt går det inte. Mm. Men man kan säga så här också, de här 20% som alltså, de har 3 som drar med sig 17 som ja, bildar 20 som drar med sig 80. Man kan ju säga så här att bland de här 3% bör ju definitivt finnas förmåga att föra argument för varför den här situationen inte långsiktigt hållbar. Den bör ju kunna föras ur alla tre perspektiven av den geopolitiska historiska utvecklingen. Det måste kunna föras ur den monetärmekaniska aspekten eller perspektivet, och det måste kunna föras ur den emotionellt självförståelsemässiga perspektivbildningen också. Mm. Och så måste det här det måste liksom kondenseras ner där. Mm. Det går alltså inte att tro att man har världens mest efterblivna själsliga utveckling och sen tror man att man ska skapa ett rättvist system. Det kommer ju inte att bli så. Det händer ju inte. Nej. Så de här aspekterna går ju i varandra också. Mm. Precis som det moderna krigets beståndsdelar går i varandra. Mm. Det är ju jättesvårt med betalningsinfrastrukturen utan kraftförsörjning och datorer och kontosystem och betalningsmedel. Och, ja, det är ju det alltså. Och det måste liksom till lite abstrakt tänkande eller förmåga till abstrakt tänkande i de här sammanhangen för att kunna analysera ner det här. Och kanske göra det här språkligt begripligt och att det inte finns tusentals människor som har ägnats åt det på institutioner på högskolor. Det kan man ha en viss förståelse för med avseende på otaliga anledningar. Mm. Det kan man också säga, ja.
Ja, och man får väl hoppas att det liksom fäster. Men som sagt, de här 3%, det vilar ju liksom ett rätt så tungt ansvar. Den 17-procentiga delen, det räcker ju liksom att man förstår. Och sen får man så att säga jobba sig uppåt. Och sen flyttar sig hela det här spetssystemet då. I det allmänna medvetandet. Den kunskap som vi besitter idag, den är ju förhoppningsvis någonting som en... ja, högstadieklass besitter om några decennier bara. Det är så det måste. Och vi som kanske till och med lever fortfarande då, vi befinner oss förhoppningsvis ännu längre fram i vår utveckling. Det går aldrig att stanna av i det här. Man måste hantera de här tre delarna. Man måste veta vad vi har varit för att kunna veta vad vi är och utifrån det kunna extrapolera och orientera oss mot framtiden. Så är det. Det är ju faktiskt viktigt det där. Och i USA har en senator, John Fetterman, som fuskar lite i valet där och i Pennsylvania. Han har inte visat sig än, inte ens på video alltså. Det där är konstigt. Det är konstigt. Kan det vara riggat, tror jag, även det från den sida som har en strategisk planering som syftar till att motverka den djupa staten? Kan det vara så? Att det där är ägnat att skapa en inflektionspunkt på något vis? Ja, skulle man ha tänkt på det? Det vet vi ju inte, men vi ska väl inte utesluta det direkt i vart fall. Det kan ju vara folk som klarar av att tänka utom oss själva, så att säga. Vi kan ju bara göra så gott vi kan med oss själva. Det är det enda vi kan påverka. Det ligger alltid i valen att påverka sig själv hos alla andra. Ja, märkligt alltså. Mycket märkligt. Och det kommer fler visselblåsare i USA nu. Och man är pigg på att berätta nu här och börjar sjungas alltså. Det kanske har gjort för länge sedan redan. Men samtidigt, det hjälper ju inte att avslöja det där om befolkningen inte förstår någonting om det. Jaha, säger de bara. Och sen så kör vi på som vanligt då. När det kanske inte fungerar. Det kanske är för mycket som måste tas bort och göras om. Det kanske inte bara är det svenska rättssystemet på planeten som är lite infekterat av institutionaliserad korruption. Nej, det kan vara fler punkter på världskartan helt enkelt. Det kan ju vara det, faktiskt. Och nu är det ju så illa. Så Joe Biden och hans brorsa har ju varit med om att göra affärsöverenskommelser med kinesiska bolag och det här. Ja, det är mycket konstigt alltså. Hur det här blir. Det måste exponeras ordentligt. Det sker teater inom teatern till och med för den sakens skull. Och det gör att vi kan vara helt säkra på att det är på det viset nu. Det finns liksom inte ens utrymme för andra tolkningar. Om man ska vara lite ärlig faktiskt. Och det ska man nog försöka vara, inte bara mot sig själv alltså. Faktiskt alltså. Ja, i El Salvador har presidenten meddelat att en gigantisk operation är igång. Tusentals gängmedlemmar kommer att kastas i fängelse. Och där ska de stanna i decennier, säger presidenten. Så att vanligt folk återfår trygghet. Det finns lite konstiga kopplingar till Sverige där, vill jag minnas. Redan på 80-talet så var det märkliga saker. Ja, faktiskt alltså.
Ja, för att försvaga det amerikanska försvaret och så de inte kan få in unga människor i organisationen, såg den djupa staten till att de unga skulle lockas till att äta felaktig mat. Alltså nu är 80% av alla personer mellan 17 och 24 år för feta för att kunna gå med i det amerikanska försvaret. De får ju vara feta om de vill. Men frågan är om det är värt att lägga så mycket pengar på försvaret alltså. Som mest ägnar sig åt anfallskrig. Och politiska interventioner i olika sammanhang. Det vet inte jag alltså. Men det är svårt att säga alltså. Konstigt det där alltså. Det är ju liksom... Det här med mat då som är inte så processad alltså. Vad är det man behöver egentligen? Räknar man ner det där på en dag då, hur mycket man behöver av olika födoämnen? Det är ju ingenting som skulle glädja livsmedelsindustrin. Nej. Det är ju något, det är ju mer dödsmedelsindustrin det där. Ja, men det är livsmedelsindustrin. Alltså, den är inte livsbejakande på något sätt. Alltså. Ja, och det där måste ju ta slut nu. Alltså. Hur många sockerbetsodlingar finns det i Sverige egentligen? Svenska Sockerbolaget. Konstig grej där. Låg där vid Nacka inseglingen där till just det. Den stora röda tegel mitt mot Djurgården där. Men det är underligt alltså. Eller kanske inte alltså. Och det går ut på att exponera då optiken kring, eller i ljuset av verkligheten, och när det gäller den här pandemin och det här med migrationsrörelser och ekonomin och Ukraina och vem som sprängde Nord Stream och så vidare och så vidare. Det här går ihop nu alltså, det här med miljörörelsen med Greta och och det måste vi engagera oss i. Och där kan det vara så illa att vi fick den här 1668 års modell alltså. Tänka sig. Stockholmsbyråkraterna har förstört för hela världen, säger man från engelskt experthåll alltså. Ja. Och vem vet, det kanske händer något i Ukraina, Nordkorea och på Taiwan här strax. Men det behöver ju inte heller vara kinesisk militärverksamhet i den meningen, nej. Det skulle ju kunna vara i den dominerande delen, eller den dominanta delen av det moderna kriget, alltså informationshanteringsvis. Skulle ju kunna vara det alltså. Undrar hur mycket krig det har varit i Ukraina egentligen, och hur vet man det alltså? Hur pass riggad är det här alltså? Det är bara det som är frågan. Ja, nu helt plötsligt är det ju inget, nu säger Carl Bildt att när Carl Bildt säger att Kreml håller på med Legoknekts sanering. Ja, då måste vi väl ändå liksom, det kanske man inte hade kommit på till, det kan man komma på den just nu kanske, i förra veckan eller sådär, innan dess så, hade man inga reguljära förband att tillgå alltså. Om man tar FOIs, de här analyskartorna av, så att säga, resursfördelningen, så kan man ju säga att de stämmer inte så där jättebra med, så att säga, de uppvisade eller som de uttryckta strategiska överväganden som har gjorts tydligen. Nej, det kan man inte säga alltså.
räckvidderna till exempel på indirekt eld och så vidare. Ja, det är hål i det där alltså. Det är hål, som fler hål än i en lergök alltså. Det är ju det. Mm. Som sagt, och Kina hotar Elon Musk och ja, varnar honom för att han måste stoppa den här Wuhan-teorin, alltså varifrån covid-viruset kom. Och Musk måste lära sig veta vem som föder honom där då. Tesla köper mängder av batterier från Kina. Så tänker Kina förstöra Elon Musks affärer då kanske. Och Musk kan ha Fauci-filerna som har fått rätt mycket pengar. Han ökar sin förmögenhet med 65% där. Ja. Över pandemin. Känner han förresten den här Tedros? Ja, Umeå Tedros. Mm. Men det vet jag inte. Kan det vara så? Ja. Han kanske känner någon på AstraZeneca, Fauci. Jag vet inte. För den här gensaxen kanske ändå har varit inblandad i de här sammanhangen. Eller? Mm. Hur, det där med patentet på det liksom. Är det bara fall att använda då eller betala de instituten som använder den här tekniken då som är patenterad? Betalar de eller hur fungerar det där egentligen? Mm. Det är konstigt. Går det att spåra liksom när de har betalat de här licensavgifterna då? Eller om de inte har betalat dem? Om man använder den ändå kanske, eller? Men varför har i så fall ingen sagt ifrån? Det borde ju... Ja. Jag menar, om alla de här vacciner som togs fram av olika märken, om alla har använt den här tekniken, borde ju det finnas, så att säga, en dokumenterad historia bakom det här alltså. Ja. Eller också på det som sagt pågår en massa immaterialrättsliga tvister i saken. Mm. Hur är det där egentligen? Det är konstigt alltså. Ja. Och om de inte vill betala så ska länderna, om de inte vill betala, eller det blir inte det där konstigt egentligen? Jag vet ju inte. Ja. Ja, Biden-administrationen försöker få igenom WHOs avtal om att de tar över alla länder och när det gäller att bestämma när det är en pandemi och också ska kunna ange desinformation. Alltså det här är ju på kalanka-nivå nu alltså. Helt plötsligt tycker Carl Bildt att det rensas legoknäktar. Och det här är ungefär på samma nivå nu alltså. Mm. Och ja, det där är ju märkligt alltså. Och att vaccinet ger bättre immunitet än ett naturligt. Ja, den naturliga vägen att bli immun då. Mm. Det är också konstigt. Mycket konstigt det här alltså. Ja, yttrandefriheten måste komma mer i ljuset av verkligheten alltså. Ja. Vi har precis lämnat det där när folk förstår att det här med att rösta på och trycka på knappar eller sådär, när hela röstningsprocessen är alltså, vi har inte ens spårbarhet på våra, så det är ju liksom vi är inte på banan om man säger så, våra vi är valhemlighet istället. Mm. Mm. Ni kan inte ens själva bevisa vad vi röstade på. Nej. Ja, det är ju konstigt naturligtvis. Ja, och det här är emot konstitutionen naturligtvis och befolkningens rätt att få yttra sig alltså. Och det är olagligt att ge en utstående bemyndigande att få rätten att ta ställning om befolkningens hälsa. Och ja, konstigt alltså. Mm. Djupa staten hatar den amerikanska konstitutionen och de älskar de svenska grundlagarna. Mm. Konstigt det där. Ja, historien går igen alltså. Ja, faktiskt då. Ja.
Och ja, symboliken är ju vad den är då när ett skoldistrikt i Georgia blir tvungen att betala 100 000 dollar i avgifter för att skolstyrelsen vägrar att följa föräldrarnas vilja att ta bort, ja, ska vi säga, woke-litteratur då i skolan. Mm. Ja, skolstyrelsen försökte tysta föräldrarna och gick till domstol och en federal domare dömde till föräldrarnas favör då. Ja. Och distriktet blev tvungna att betala föräldrar 17 dollar och 91 cent. Mm. Ja, det var ju året innan maskeradbalen, alltså 1791. Mm. Hur var det med det där frihetskriget? Fanns det någon supporter i Europa där? Mm. Ja, konstigt faktiskt alltså. Ja. Första tillägget i konstitutionen, yttrandefriheten. Och så fick de betala advokatkostnader på 117 000 då. 17 kanske, ja. Mm. Lek med siffror för alla numerologiskt roade. Ja, sydafrikanske presidenten förklarar landet i katastrof. Och elen har kollapsat på gator och torg, råder kaos och våldsverkare plundrar och slår sönder. Det är nära ett inbördeskrig. Ja. Men ett inbördeskrig förutsätter då att det finns två jämbördiga parter som kan göra strategisk planering på den nivån. Alltså. Mm. Annars blir det bara någon liten lokal regional skärmytsling. Mm. Det får man också tänka på nu. Ja. Och Ukraina är skit då i en sån här diskussionsgrupp där och Twitter, uppe på Twitter till och med. Och Sverige är den amerikanska fienden. Mm. Det där är ju lite spelt. Eller speciellt får man nog säga. Och Ericsson Rapport, ja. Mm. Men som sagt, det är svårt med alla delarna. På andra håll. Vi har våra delar. Mm. Och våra grunder. Vi har vår formatering, vår hjärntvätt. Vår mentala träning. Mm. Och det är vad vi har att utgå ifrån. Vi har våra egna känslogrunder och värderingar. Mm. Och vi har ju som sagt en enorm fördel i att vi har så stor utvecklingspotential, kan man säga. Ja, man får se det, ja, goda med det onda helt enkelt i den meningen. Ja. Och det är mycket, mycket speciellt faktiskt. Och det här med den mentala träningen och vad har man hållit på med och varför. Och det här med att läsa till exempel, det är ju väldigt bra, för det gör man själv alltså. Man har sina egna tankar att hantera. Och sina egna känslor att hantera utifrån det man får som intryck när man läser. Mm. Det är rätt så bra alltså. Mm. Det handlar om språket. Mm, Svenska akademin, ja. Mm. Just det. Det handlar om ord. Ordens värdeladdning. Mm. Ordens betydelse. Mm. Som vanligt i samtiden då, det brittiska förlaget Puffin planerade nyligen att återge Roald Dahls böcker och ville därför retuschera texten. Dahls språk är omodernt, ansåg förlaget. Ord som tjock och ful skulle bytas ut mot könsneutrala ord som skulle läggas till då, med mera. Nyheten kom för dryga veckan sedan och det blev som det alltid blir. Alltså, topplocket rök för både Nisse Hökarängen och världsberömda författare som Salman Rushdie. Ja, svenska medier rapporterade och de flesta höll med Nisse och Salman. Oavsett sida i debatten går de upp i ringen, insmorda i böjbolja och kämpa för livet. Alltså, profilerade röster som sällan eller aldrig krönikerar om barn och ungdomslitteratur skrev indignerade texter om, ja, och det spred sig långt utanför kultursfären.
Ja, det blev alltså som det så ofta blir när barnklassiker landar i samtiden. Och den här gången var nästan alla eniga. Andra gånger har det varit svårare. Pippi Långstrumps pappas CV är numera aningen mer kontroversiellt än konstaterande att någon är tjock. Ja, är det mör nu knubbis va? Tror det var där också. Ja, så var det inte en negerhövding för säkerhets skull. Det kan ha fel. Mm. Ja, jag vet inte faktiskt. Ja, på Kurrekurredöttön tror jag den hette. Med kraftig reservation på det alltså. Jag har för mig det var så i alla fall. Ja, det är glädjande för de här frågorna är viktiga. Hur barn ska få möta världen. Vad ska vi skydda dem och vad ska vi inte skydda dem mot? Vilka referensramar just den här generationen ska få? Ja, det kan ju vara ganska bra alltså. Referensramar är en hyfsad pryl att ha. Ja. Så det är kanske viktigt att påverka dem om man vill styra folk. Någon kan ju ha kommit på det. Rent utav. Faktiskt. Lika glädjande, apropå det, är när litteraturkanon i skolan diskuteras. Ja. Människor och vuxenkulturprofiler kämpar för något som spelar roll. Tystare är det i mellanrummen. Det är ny vecka. Det är fortfarande livsviktigt med barnkultur och barns läsning. Men i ringen finns det knappt ens babyolja kvar. Det verkar för de flesta bara vara viktigt så länge frågan gäller något som man kan bråka om. Gärna med koppling till den egna barndomsminnen då. Söderhavskung, bra eller dåligt alltså. Obligatorisk Maria Gripe-läsning, bra eller dålig. Ja. Sen går alla vidare och vill inte diskutera något komplext. Ja, till exempel varför barns läsning minskar. Mm. I förfjol rapporterade Statens medieråd om minskat läsande i alla åldrar. Endast 8% av de äldre tonåringarna läser varje dag. För 10 år sedan låg den här siffran på 23%. Och i det som tidigare kallas för bokslukaråldern 9-12 år läser bara var femte barn dagligen. I höstas gjorde Skolinspektionen en granskning av det läsfrämjande arbetet i grundskolan. Resultatet, läsfrämjande sker ofta på initiativ av enskilda lärare. Rektorer tar sällan sådana här initiativ och läsningen får mindre utrymme ju äldre eleverna blir alltså. Ja. Barns läsning är främst intressant när det finns något att kulturkriga om. Alltså. Det är logiskt i ett land med skolpolitiker som tillåter att 500 000 barn saknar tillgång till skolbibliotek. Vår förra skolminister Lina Axelsson Kilbom, socialdemokrat, blev varse frågan men gjorde inget åt saken. Det fanns ett förslag på regeringskansliet som begravdes eller möjligen begick förslaget harakiri. Före höstens val svarar Liberalerna i en enkät i Biblioteksbladet som enda blivande Tidöparti att alla barn ska få tillgång till ett skolbibliotek. Bildningspartiet i Liberalerna då, alltså Lotta Edholm, fick posten som skolminister. Gissa vad som hittills inte har hänt. Ja, ingenting har väl hänt så allt då. Ja. Och det finns antagligen inget politiskt pris för att inte agera i frågan. I den breda offentligheten är barnkultur och barns läsning främst intressant när det finns något att kulturkriga om. Det ena behöver inte utesluta det andra. Ändå blir det så. Nästa gång blir kanske när någon upptäcker att språket i både Bibeln och barnversionen av Bibeln revideras för varje nyutgåva. Jag tror psalmboken och Frostenson var i farten lite grann också där. Det blev lite annorlunda helt enkelt. Ja. Kan det vara en tanke med det tror du? Tror någon det? Ja, jag tror det faktiskt. Jag tror det kan vara så jävla illasinnat alltså. Och att sånt här står i Dagens Nyheter en sån här dag. Den 1 mars 2023. Mm. Det beror på någonting alltså. Mm. Och lite grann sådär. Men om det inte är det vanliga jallarhornet som skallar. Då hör ju folk att det inte är det. Då är det ju inte liksom... Ja, då rycker de på axlarna. Den där jävla skiten orkar inte lyssna på liksom. Nej. Så det finns liksom en del i det här som det är tvunget. Även om de dör så är de tvungna att göra vad de gör nu. De är tvingade alltså. Mm.
Så är det. De här känslogrunderna, värderingarna sitter ganska djupt förankrade hos många människor. Ja, det är ju inte så mycket att diskutera om faktiskt. Nej. Det är så hårt alltså att konstatera att vi i Sverige befinner oss där vi är alltså. Ja, och häromdagen var ju då den 28:e där alltså, igår alltså. Och det här med Stay Behind, Palmes planerade besök med Gorbachev i mars då, 86. För att diskutera en kärnvapenfri zon i Europa. Ja, det var ju konstigt. De mördades han och sen gick visst Tjernobyl sönder då också. Ja. Det var ju kärnkraft i båda där liksom. Vem var det som fick då? Var det någonting med Westinghouse kanske? Ja, problem det där med Palme. Han kunde ju berätta lite om släktens förehavanden. Göranden och låtanden. Ja. Det här var något internationellt försäkringsbolag. Något register där, vad tror jag? Reassuransmarknaden på något vis där, ja. Just det. Ariseringsprocessen också var något lurt med det där konstiga. Och det här Skandiahuset var ju väldigt märkligt alltså. Ja, med underrättelsetjänster och Hambro-typer och ja, Robert Maxwell. Och, så går det tillbaka igen då. Samma snäva kretsar hela tiden. Ja, man skulle kunna säga att man kan misstänka att det fan sitter ihop ändå, alltså även om ingen känner varandra så. Ändå då. Och ny lag om russofobi förbereds alltså i Ryssland. Ja, så vi tog upp det här nyss då, men ja, Rysslands ordförande för landets människorättsråd kräver en ny lag som skulle kriminalisera begreppet russofobi alltså. Hur bedömer man om någon är russofob då? Ja. Valery Fadiev säger enligt den oberoende ryska tidningen Medusa att den rättsliga definitionen av begreppet behöver utökas alltså. Ja. Ja, har vi hört det? Det kan vara antisemitism att, ja, vad som nu inte kan vara antisemitiskt längre. Ja, Ryssland säger sig inte vara ute efter att åtala utländska medborgare i andra länder. Nej, men det säger man att man inte är alltså, okej. Jaha, ja. Försämra Rysslands relation till främmande makt kanske. Det är som terroristlagen på något vis där. Ja, jag vet faktiskt inte. En annan representant från Rysslands riksåklagarämbete uppger att en ny lag kan klassificeras som en form av extremism. Russofobi eller rysskräck avser motvilja mot Ryssland och ryssar. Ordet russofobi är belagt i svenska språket sedan, ja, 1836 alltså. Men det var ju en stund sen. Det var ju det. Faktiskt. Ja. Ja, redan idag kan ryska medborgare dömas för att ha diskrediterat den ryska armén. Det drabbade journalisten Julia Starostina som dömdes till motsvarande cirka 7000 kronor i böter för att ha burit tatuering starkare än kriget. Och i en intervju uppgett att hon känner sig ansvarig för kriget i Ukraina. Det där är lite underligt. Eller är det verkligen det? Ja, jag tycker det är rätt hyfsat faktiskt. Ja. Som sagt, det kalla kriget eller världskrigen går mot sitt slut när ljuset från verkligheten skingrar skuggorna. Så är det. Jaha, och
ett önsketänkande att Ryssland ska förlora i Svenska Dagbladet. Och det kan man ju säga är ingen standard formulering då. Rysslands stora förluster har övertygat många i väst om att Ukraina kommer att bli vinnare i kriget. Men enligt en högt uppsatt finländsk officer som svenska Ylet har talat med, en övertygelse inget annat än önsketänkande. Nej. Ukrainerna tror att de är skickliga soldater, men du blir inte en bra soldat genom att ligga rädd i en skyttegrav i 8 månader. Det som krävs är utbildning, säger han. Officererna själv utbildade ukrainska soldater sedan i april förra året och menar att landet har klarat sig hittills endast på grund av den ryska arméns stora misstag. Och den här ryska armén är ju då uppenbarligen då inte någon rysk armé, utan det är en legoknäckt församling alltså. Som har kört det där med någon form av bistånd av någon reguljär enhet kanske. Men då kan man ju också tänka sig att det behövdes till exempel militärpoliser i det här. För att se till att Wagnergruppen inte roar sig allt för mycket på allmänheten, den ukrainska allmänhetens bekostnad. Det skulle man ju kunna faktiskt misstänka. Alltså det är inte exakt jättesvårt nu det här. Nej, det är det inte. Ja, som sagt, de ryska styrkorna har lärt sig av sina misstag. Detsamma kan man inte påstå om ukrainska, säger officeren samtidigt. Men de här ukrainska, vad är det för någonting? Då är det kanske legoknäckta det också. Kan det vara så att den ukrainska militären har förstått det här på något vis redan från början kanske? Det kan det ju vara. Och sen så har man då samlat ihop jordens legoknäktar. För en liten final helt enkelt. Det ser inte bättre ut alltså. Och sen är det avrustning då på resten av planeten. Ja, men det låter ju speciellt alltså. Ja. Och den ukrainska arméns ledarskap, taktik och stridsteknik bedömer han som mycket dålig. Ja. Det är rena kanonmaten alltså. Ja, hur är det egentligen det här? Det är jättesvårt. En dag när Carl Bildt säger som han gör. Ja. Ja, hur kan det vara egentligen? Ja, jag har ingen aning faktiskt. Ja, de har tagit sina mallar främst från videospel, säger han, och menar att de ukrainska styrkorna inte klarar av snabba rörelser. Alltså, vilket blir särskilt allvarligt när kriget framskrider. De klarar inte av att snabbt öppna en bräsch i fronten. Eller, ja, omfallsplaneringen verkar vara helt värdelöst. Alltså, jättekonstigt alltihopa. Men är det tanken att det ska vara så? Eller hur fan är det här egentligen? Men de har inte bytt då på något vis. Ja, vad kan den här, kan det vara en specialoperation där? Fast man har skrivit att det är ett fullskaligt krig. Ja, det där är ju svårt att veta alltså. Ja, officeren säger också i intervjun med Yle att det är omöjligt för Ukraina att erövra den annekterade Krimhalvön. Och troligtvis får inte Ukraina tillbaka ens Donbass. Ifall Kiev lyckas komma fram till den frontlinje som fanns när kriget började, vore det en avvärjningsseger rent utav. Alltså. Ja, Ryssland förlorar inte det här kriget eftersom det är en kärnvapenmakt då. Och ifall Ukraina inleder en stor offensiv mot Krim är det sannolikt att Ryssland tar till strategiska kärnvapen. Upp på tå. Man får ta det här i delar. Man kan inte hoppa för långt. Då ramlar folk ner i diket helt enkelt. Så är det ju alltså. Officer ser istället att kriget slutar med att Ukraina tvingas göra landavträdelser. Så alltså, tror det blir i alla fall, ja. Vad som blir kvar av resten då, ja. Ja, det ska ju bli ett neutralt land som är avmilitariserat, ja. Och som har Sverige som föregångsland.
Ja, det där är ju märkligt alltså. Ja, det skulle inte vara slutet för Ukrainas självständighet, men gränsen skulle flyttas. Det måste man acceptera, precis som att Finland fick acceptera ja, situationen efter vinterkriget. Ja, vem vet, det kanske visar sig att det var en period då Finland har varit närmast självständighet. Ja. Ja, man kan väl säga att under Bo Jonssons gripdagar, då var det ju som det var. Och det var ju hyfsat länge sedan. Sådär. Slutet på 1300-talet typ alltså. Han ägde alla slott i Finland. Sen kom han på en dag att de ska ge bort det allting. Eller hur var det där egentligen? Gick han under jorden den där? Sveriges genom tiderna rikaste människa. Han blev med kung så att säga, eller blev med kungar. Beskattningsrätten hade ju han tidigare. Ja, det är mycket märkligt alltså. Mycket märkligt. Ja, undligt kanske man kan tycka, men ändå inte alltså. Och det här med de här överstatliga organisationerna, NATO, EU, FN och så vidare. Det blir vad det blir nu helt enkelt. Och Ungern väntar på 135 miljarder kronor i Svenska Dagbladet. Den här Madame Küchler är i farten igen alltså. Jag undrar så flundrar jag. Det gör jag. Jag undrar om hon någon gång kommer få göra någon rapport om den här Rawlinson. Eller skriva om det. Jag skulle inte bli helt förvånad om jag uttrycker mig som så. Alltså. Faktiskt. Ja. Innan Ungerns parlament spikar datum för en omröstning om att ratificera de svenska och finska ansökningarna kommer Fidesz, alltså Orbans parti, att sända en delegation till Norden för samtal. En kvalificerad gissning då från Madame Küchler här. Ja, utifrån Orbans och Fidesz senaste uttalande är att den ungerska delegationen då blir Sverige och Finland backar med sin kritik om bristande demokrati i Ungern och också lägger ett gott ord för Ungern i kommande EU-pengarförhandlingar alltså. Ja. Det handlar alltså om i runda slängar 135 miljarder i blockerade EU-pengar som Ungern vill komma åt. Det kan man tänka sig. Ja, men det är inte planerat någonting här. Det är, ja, mutor. Sådär. Och ja, det här med USAs situation med kinesisk infiltration, eller rättare sagt den ja, kinesiska djupa staten infiltration, eller djupa statens kinesiska infiltration av det amerikanska samhällssystemet. Man kan säga att den är ju dragen till toppen nu så alla ska se det. Och då undrar ju vänner om det kan det möjligt finnas på lite lägre nivå. Kanske. Om man är globalist då, om vi tar någon globalist som vilken som helst, bara en på måfå sådär som Wallenberg, ja. Och om man då har en massa kontroll över den djupa staten, då skulle man till exempel kunna tänka sig att man stal immaterialrättsliga tillgångar från amerikansk forskning till exempel. Fast det här ser ju osnyggt ut om man gör det själv. Då kanske man behöver en liten proxy som gör det där åt den. Som kanske inte ens är medveten om att den gör. Du kanske till och med tror att den gör det åt Kinas kommunistiska parti. Vem vet? Det kan ju vara så alltså. Svart hål kanske. Immaterialrättsliga tillgångar. Kan det vara så? Det verkar som det här går djupt i den svenska samhällsstrukturen.
Det är väl ingen sådär jättestor överraskning kanske. Nej. Och de här negativisterna nu. Nu är det antar jag redan så att nu bestämmer WHO och ja, vilka var det nu? Var det World Economic Forum och så vidare och så vidare? Det var ju häromdagen nu det skulle bli sådär. Ja, vad är det som har hänt nu idag som ska bli annorlunda? Mm. Det skulle inte se konstigt ut om det kom liksom ett bud om att nu ska ni göra så här. Och sen ska då landets regering rätta sig efter det. Är det inte så att folk skulle bara, vad fan snackar den jävla idioten om liksom? Jag tror inte det. Ja. Så vad är det för värdeladdning på informationsinnehållet i det här egentligen? Mm. Det är en fråga man måste ställa sig återkommande nu. Och som sagt, när Miss Profit dyker upp i Svenska Dagbladet, larmet hushållen möter en räntevägg. Ja, det kan man ju säga då alltså. Och nu blir det lite monetärmekanisk betraktelse över det hela här. Att en centralbank kan inte folket avsätta och det blir då väldigt märkligt, säger Profit då. Att politiker ska rätta sig efter centralbanken och inte tvärtom. Jaha, någon har bytt frisyr. Mm. Ja, men måste ju gena det alltså. I den meningen alltså. Att göra som hon gjorde det, vid det TV-tillfälle som hon är mest känd för. Mm. Vad fick det för effekter? Vad var det för värdeladdning på det? Hur många är det inte av alla ni som tittar på det här som kände det där gav råg i ryggen? Kärringjäveln vet mycket väl att det här är någonting. Och så säger hon så där. Mm, det gjorde hon, ja. Hon gjorde ju det. Mm. Lika som vi varit glada när första gången vi såg Oleg Deripaska försöka sno Putins penna. Mm. Mm. Det måste nog ha varit i säck innan det kom i påse. I alla fall en timme eller två innan, sådär kanske. Känns det som. Mm. Och det här måste ändå ta tid alltså. Ja, det gör det ju. Ja. Mm. Erik Thedéen har betonat att det är viktigt att höja räntan för att få bukt med inflationen, vad nu de två har med varann att göra då alltså. Eftersom prisökningarna är mer negativa för hushållen än höjd ränta. Vid första räntebesked i februari sa riksbankschefen den höga inflationen gröper ut ur hushållens köpkraft med laserprecision. Men Annika Winst har ju bytt frisyr nu, så hon efterlyser en bredare syn på den här frågan. Uppenbart är det så att inflationsmålet som det hela tiden hänvisas till har blivit heligare än själva stabiliteten, den ekonomiska stabiliteten alltså. Jag tycker att Riksbankens huvudsakliga roll är att skapa en stabil ekonomisk utveckling. Det tänker jag var syftet med inflationsmålet. Det ska vara ett verktyg för att skapa förutsägbarhet och inte bidra till tvära kast i svensk ekonomi. Ja, det är ju märkligt alltså. Det här med inflationsmålet där. Och inflödet alltså. Mm. Man tänker sig då att det ska öka några procent. Mm. Fast nu är det ju deflation i realekonomin. Mm. Av någon anledning som är oklar. Och räntekostnaderna, de sammanlagda, tycks vara fantastiskt höga. Ja. Mm. Sen kommer det en artikel med Andreas Järvenka också som... Jag vet inte, men det känns lite som att det är någonting som är planerat, för det kuggar i varandra nämligen. Det är ju konstigt alltså. Mm. Vojne, vojne. Vi måste ju ha liksom jallarhornet. Ja. Men när jag sitter som jag då, liksom, när morsan påstår att han skriver så trevligt liksom.
Ja, men, han glömmer ju alltid det viktigaste. Tycker du inte själv det, konstigt? Jag förklarar det här 27 000 gånger för dig liksom, i 100 år. Liksom. Ja. Och du tycker inte det är konstigt att han... Allting annat är ju som jag säger. Som du, det är så trevligt, han säger ju som du gör. Ja, han gör ju det. Ja. Ja, när det gäller en del. Men han glömmer ju en del hela tiden. Varför kommer det så? Mm. Det är just avgörande delen också. Mm. Det gör den här idag också, så det är inte det. Men, det måste vara den kända klangen. Alltså. Mm. Det är ju det. Det är liksom... Det är da shit liksom. Ja. Och som sagt... ja... Hon anser att Riksbankens expansiva politik har bakbundit både Riksbanken eftersom den inte kan sänka räntorna när ekonomin vänder ner och politikerna. Ja. Finansminister Elisabeth Svantesson säger att hon inte kan göra något för att stimulera ekonomin eftersom inflationen är så hög. Jaha. Det är liksom... Ja. Vi röstar på en politiker när svenska folket inte längre tycker att det håller måttet, så röstar vi bort dem. En centralbank kan inte folket avsätta, och då blir det väldigt märkligt att politiker ska rätta sig efter centralbanken och inte tvärtom. Alltså. Och vill du själv bli riksbankschef, då frågar man Annika Proffitt då, ja, med ny frisyr då, alltså förvisso. Mm. Och om man är så högljudd som jag är, tror jag inte förutsättningarna är så gynnsamma. Mm, nej, så kan man ju säga. Mm. Men som sagt, det var lite för deripaskiskt det där alltså. Jag vet inte hur jag på ett bra sätt ska förklara det där. Så att det inte blir pedagogiskt fel. Liksom. Det där, ja, typ något sånt var det. Ja, man vet ju inte faktiskt. Ja. Det där är ju lite märkligt nästan, kan jag tycka. Mm. Faktiskt, tänk vad konstigt. Mm. Ja, ja. Och det handlar ju om det svenska rättssystemet som sagt, inte minst då. Och Brigitte Bonnesens privata försvarare överklagar domen. Ja, helt säkert är att det ska upp mer där. Mm. Och det där hade väl sett konstigt ut om Petra Lund hade dragit upp direkt då. Kanske. Det kanske ska till högsta domstolen rent utav. Det kan ju vara så. Och det kan ju vara så att Brigitte Bonnesen faktiskt har samtalat med både justitiedepartementet och den här SEC. Alltså. Security Exchange Committee eller Commission. Ja, konstigt. Vet ju inte det här. Mm. Men om det är så här konstigt att det har varit i säck innan det kommit på sig så här länge, så man kan ju lätt föreställa sig att Brigitte Bonnesen är lite deripaskisk närmast. Mm. Man får nästan det intrycket. Man kan säga så här, att om det är en stingoperation, ja, då kan vi vara helt säkra på att det här är koordinerat mellan Ryssland, Kina, USA, Turkiet. Mm. Det kan vi vara helt säkra på. Mm. Och då är motto steg vidtagna för att bedriva folkbildning. Så är det också. Det är inte så att hela den större delen av jorden bara är helt dumma i huvudet. Det finns några som klarar av att räkna ut det här, som klarar av att analysera utvecklingen, som klarar av att se vad vi har varit, som klarar av att förstå vad vi är, och som klarar av att förstå var vi kommer att hamna. Givet ingående parametrar alltså. Mm. Det här är en teater. Det är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt på global skala. Mm. Och
att många inte förstår är alltså ingen ursäkt för det. Det är fortfarande så att det är liksom Paretos principer som gäller alltså. Så. Det är liksom de här 20% som har den största påverkan på ja, de här 80% helt enkelt. Ja. VD för Axfood som äger Hemköp och Willys heter Claes Balkov. Det är en fråga om hur kunderna ska kunna veta att butikerna inte höjer priserna mer än nödvändigt. Alltså. Det är stenhård konkurrens, säger han. Gör någon det går kunderna någon annanstans, säger Balkov till DN. Just det där råder det delade meningar om. Ja, ett fåtal kedjor dominerar den svenska matmarknaden. Ja, Konkurrensverket har varnat för detta. Och att det här riskerar att hålla priserna uppe. Ja, det där är ju konstigt. Men det var, är inte det en inflationsfråga det där då? Nej, det är tydligen inte det ju. Nej, det är tydligen något annat här också spökar. Ja, märkligt alltså. Som det kan bli här i världen. Ja. Ja, en representant för Nielsen IQ, företaget som mätt vilka svenska, vilka varor svenskarna köper mest av, säger till DN att trisslotter varit den mest köpta varan i minst 15 år. Lotten vinner med god marginal, både räknat i antal och pris. Och vi har fortsatt att köpa triss även under kostnadskris och inflation. Mm. Kanske säger det något om det svenska folkets tro på politikernas löften. Mm. Ja, hur man kan vara så naiv som att få för sig att det här med spelet är riggat, det är däremot lite mer oklart alltså. Det är ju liksom helt självklart att det är så. Och dagens omslagsbild, vad gömmer sig egentligen i Transparency Internationals logga, och vad börjar den röda tråden på det här och på deras officiella hemsida, 180 länder, ja, och gult och blått och så alltså, ja. Som sagt, Ulrik Åshuvud får väl säga svara i alla fall som det ser ut alltså. En värdig representant för den djupa staten, men det vet man ju inte då. Det börjar ju dyka upp massa människor som gör helt konstiga saker. Det är ju konstigt. Carl Bildt är nog mera av den att det finns annat som väntar, och han är nog inte så mycket, ja, jag vet inte. Är han vid makten över sig själv eller är det under makten av någon annan? Det är frågan. Man kan säga att någon har ju makten över Eriksson i alla fall, det är helt säkert. Och den personen måste i alla fall kunna påverka, eller den intresseinriktningen måste i alla fall kunna påverka Carl Bildt då. Ja, amerikanska justitiedepartementet, ja. Jag vet inte. Ja, man får ju hålla det, så att säga. Inom ramarna helt enkelt. Och fler landsbygdsbutiker riskerar att stänga alltså. Ja. Ja, som sagt. Vad ska man göra? Ska de stänga landsbygden då kanske? Det är ju naturresursutvinning där. Och det är klart att det är ju tråkigt, såklart. Ja, det är dags för folk att tänka till här nu. Alltså. Ja. Och ja. Man får väl också ge en släng av sleven till de här alternativmedierna som sjunger på i det här och lika förbannat fortfarande inte adresserar vad som egentligen är fundamenta i problemformuleringen. Det är ju så alltså. Jag menar, det kommer bli knöligt att hålla på med lanthandel utan ett valutafinansiellt system. Det är helt säkert alltså. Ja. Det är helt säkert. Och det är märkligt att man inte tar upp det. Det är ju konstigt. Faktiskt. Ja.
Ja, som sagt, det är svenskt det här. Så är det bara. Och ja, det blir ju lite konstigt när man då säger plötsligt att det är önsketänkande att Ukraina ska vinna. Det är ju liksom en, det är en 180 grader där alltså. Mm. Och sen slätar man över det lite sådär. Mm. Men man sår fröt, det gör man. Och det där är ju liksom värt att tänka på alltså. Ja, i det här läget. Mm. Och som sagt, ta jävlar da när räntechocken är historiskt. Var är krispolitiken? Andreas Järvenka. Och ja, har alltså påståendet om att en konsumtionsdriven ekonomi är skapande. Har det liksom bara försvunnit nu då? Vi måste konsumera oss i krisen. Mm. Ja, det finns ju en teori, alltså ekonomin går ju dit efterfrågan går, men problemet är ju när ja, förutsättningen för arbetsdelning, alltså betalningsmedlet, är behäftat med en kostnad. Det är jävligt konstigt att de mest lönsamma företagen på planeten är banker just, alltså pengamånglare, handlare. Det är ju skumt hur det kan vara så. Det är svårt liksom och jag vet inte det. Verkar liksom krångligt på något vis. Ja. Ja. Tanken är att vi ska sluta låna, fortsätta minska vår konsumtion och därmed ska inflationen falla tillbaka till målet 2% här då. Och frågan är väl om det här tillväxtkravet inte finns längre och det behövs inga en växande skuldmassa för att klara av och likviditetsförsörja räntekostnader för tidigare skapat betalningsmedel. Nej, det gör inte det alltså. Det går att betala tillbaka räntan 1-1 med totala nominella beloppet bara. Ja, skuldbeloppet plus ränta alltså går tillbaka. Jag vet inte hur det där är alltså. Riktigt. Jag lanserade ju en gång, jag tror 2014, att man kunde ju ge de största krediterna till dem med lägsta kreditvärdigheten och så kunde man ge då negativ ränta, så då skulle man ju balansera upp det, men det verkar på något vis inte som att det är särskilt intressant att köra systemet baklänges. Kan det möjligtvis vara ett uttryck för något enskilt vinstmaximeringsintresses närvaro i ekvationen? Pass, jag vet inte. Det skulle kunna vara det faktiskt. Ja. Räntechocken är historisk och vad är krispolitiken? De senaste årens rekordsnabba ränteuppgång är en hård smäll mot Sverige. Nya BNP-siffror visar att ekonomin snabbt börjar ge vika och 2023 blir ett krisår i klass med 2008, ser man på. Ja, det kan man säga faktiskt. Ja. Skillnaden den här gången är att politikerna inte gör något. Nej. Vad konstigt. Ja, hur var det 2008 egentligen? Anledningen? Och varför? Mm. Ja, kanske någon ville rasera det där då. Ja. Men så var det någon som såg till att det inte blev så. Ja, så kan det ju vara. Mm. Och sen hände det massa saker. Ja. Massa dumma saker. Mm. Som dokumenterades. Aha. Ja, just det. Det var det ju. Ja. Mm. Och det här tog ju avstånd långt tidigare. Det stod ju 9-11, när kriget om terrorismen. Ja, just det. Oh, ser man på. Ja. Så det har varit lite mer exteriört med Donald Trump. Ja. Sen måste det in en riktig sopa för att göra klart för befolkningen. Skapa en optik som får befolkningen att inse systemfelen och den institutionaliserade korruptionens närvaro. Men det kanske ingen har tänkt på. Det blev så ändå bara. Ja, ja, man vet ju inte. Vad vet man egentligen? Mm. Som sagt. Jaha.
Och ja, det där med procenträkning kan vara lite lurigt då. Riksbankens styrränta är nu 3%. Det är extremt hög ränta. Det är ingen extremt hög ränta i ur ett historiskt perspektiv, heter det inte i, men ur heter det, men okej. Ja, i mitten av 90-talet var det 9% och hösten 2008 4,75%. Så hur kan vi kalla det här en räntechock? Ja, från slutet av 2005 till september 2008 höjde Riksbanken räntan från 1,5% till 4,75%. Det motsvarar en uppgång med 217% på drygt 2,5 år. Ja, medan slutet av april 22 och februari 23, bara lite mer än 9 månader, vred Riksbanken upp räntan från 0 till 3%. Ungefär lika mycket i procentenheter som 2005 till 8, men väldigt mycket mer i procentuell ökning. Hur mycket mer? Ja, rent matematiskt så är en uppgång från 0 till 3 faktiskt oändlig. Ja, det handlar alltså om en minst sagt rejäl räntesmocka. Och Riksbanken är inte klar med det. I april väntas räntan höjas med åtminstone 0,5 procentenheter till 3,5%. Det här rappakaljan är vad den är, vad i och med att pengar skapas på det sättet gör. Och det kan vi ju liksom, och det finns ingen mekanisk koppling emellan. Men det hör inte hit riktigt, därför det här handlar om folkbildning. Folk måste ta sig någonstans i början. Och samtidigt som de som förstår det här måste ägna sig åt att slipa på argumenten för att kunna hjälpa till på sin kant, på egen hand. Så alltså. Och det är viktigt alltså. Ja, 23 ser ut att bli ett riktigt krisår för ekonomin. Riksbanken väntas komma med fler räntehöjningar. En annan bra illustration av hur snabbt räntorna stiger får vi genom att titta på vad svenska staten betalar för att låna. Och för exakt ett år sedan var räntan på 2-åriga statspapper minus 0,15%, idag är den 3,2%. Det är den mest dramatiska uppgången på minst 30 år. Ja. När det handlar om procenträkning är det också relevant att fråga procent av vad? Hur hårt ränteökningar slår beror ju på hur stora lånen är alltså. 95, när Riksbankens ränta alltså var 9%, uppgick Sveriges samlade skulder, alltså hushåll och företag och offentlig sektor, till runt 3500 miljarder enligt SCB då. Och det betyder att för varje procentenhet som räntan steg ökade ränteutgifterna med 35 miljarder i runda slängar, eller 1,8% av dåtidens BNP. Vid utgången av 2021 var skulderna 13 750 miljarder. 1% mer i ränta innebär alltså 138 miljarder i ökade utgifter, eller 2,5% av BNP. Ja, det verkar som den här skuldbelastningen växer exponentiellt med tiden. Vad skulle det här kunna bero på, tro? Jag vet inte, men det här är ju upplagt på det viset så att alla ni ska se att ja, det är skuldmättande liksom. Ja, det är ju det, så är det. Ja, men när han är tvungen att lägga upp, för ni, vi har sett de här klippen, vi har förklarat för han, det här är mättat och så vidare, så där på mail och till och med på ett YouTube-klipp liksom. Så. Och här har vi jallarhornet. Fullkomligt vråla nu. Det är bara en liten detalj kvar. De där 5% liksom. Ja. Som sagt. Det är framförallt hushållens och företagens skulder som har stigit från 2250 miljarder 95 till 11 800 miljarder 21. En ökning med 420% eller mer än dubbelt så mycket som BNP-tillväxten. Jaha. Poängen, svensk ekonomi är betydligt mer känslig för stigande räntor idag än tidigare. Ja, det verkar som den är liksom, den ökar på något vis. Alltså, ja. Om vi tar tidsaxeln åt det där hållet och räntebelastningen och räntekostnaden på vertikal axel då. Ja, när den här tangenten i en punkt på kurvan där i 45 grader då går ju lika mycket att finansiera då tidigare, och ändå kan det skapa då någon form av realekonomisk värdeförädling. Men problemet är att det där växer ju.
Vi kan inte stanna där. Räntan är en funktion av tid och den går bara. Den går bara. Så det här systemet är liksom helt värdelöst. Hur man än vänder och vrider på sakerna. Alltså. Ja. Det är det här för oss. Det är morgonens siffror från Statistiska centralbyrån. Det bekräftar vad svenskarna redan visste, att det inte går särskilt bra just nu. Under de tre sista månaderna 22 sjönk Sveriges BNP med 0,9% jämfört med samma period 21. Och det är väl vad man då kan säga någon form av stagnation då, eller recession till och med kanske då. Och som sagt, vad beror det på? Det stagnerar alltså. Det finns inte mer pengar i ekonomin och då finns det mindre pengar här. Så är det ju. För det är fortfarande inte riktigt klarlagt hur det går till när de här antalet fler pengar som cirkulerar gör att, eller att det verkar prisdrivande. Faktum är väl kanske snarare att det aldrig någonsin har gått att förklara. På något vis alltså. Inte ens om man håller på med korsprisselasticiteter och... Men tänk alltså. Shit alltså. Nationalekonomin liksom. Ja, alltså. Ja, det där är ju liksom. Ja, det där är någonstans. Det som tynger är hushållen och företagen, inte minst byggbolagen, alltså de delar av ekonomin som lider mest när det blir dyrare att låna. Att det hänger ihop visas också av andra siffror som kom från SCB häromdagen, som avslöjar, föga förvånande, att svenskarnas aptit på att låna tvärnita, att skulderna minskar till och med i absoluta tal för första gången på flera decennier. Ja, det är ju tillväxtfrämjande kanske. Nej. Det är precis det här som Riksbanken försöker uppnå med att höja räntan. Tanken är att vi ska sluta låna, fortsätta minska vår konsumtion och därmed ska inflationen falla tillbaka till målet 2%. Jaha, priset för att nå dit ser ut att bli högt. Ja, det blir förlorat år 23. Redan dagen före dagens statistik, så ja, redan före dagens statistik pekar prognoserna på en nedgång av BNP med mellan 1,1-2% beroende på vem man frågar. Ja, det är det sämsta året sedan 2008 och i klass med krisåren i början på 90-talet. Ja, 2008 och 2009 hjälpte Riksbanken till genom att sänka räntan snabbt och pumpa ut nya pengar. Och ja, det gjorde andra också. Fed till exempel gjorde det i New York till Handelsbanken. Ja, även den dåvarande borgerliga regeringen öppnade plånboken för att stötta ekonomin och rädda finanssektorn. Vad konstigt det där. Det handlade om att spräcka det här fasta växelkurssystemet alltså, för att kunna expandera krediter. Räntekostnadstillväxten måste hanteras. Ja, så där ja. Jaha, och man öppnade plånboken för att stötta ekonomin och rädda finanssektorn. På 90-talet genomfördes en budgetsanering, men åren därefter gjordes bland annat satsningar på utbildning. Den här gången bromsar Riksbanken, men det gör även politikerna. I rädsla för att driva upp inflationen har regeringen hittills suttit på händerna när lågkonjunkturen närmar sig statens budget gick under 2022 med ett rekordöverskott på hela 164 miljarder kronor. Sverige utmärker sig därmed i Europa. Vi är det land där ekonomin spås falla mest under 23, samtidigt den nation där politikerna lägger mest pengar på hög. Ja, vad som bör göras är förstås en fråga om politisk uppfattning, men det är lite oklart hur investeringar i att skola om arbetslösa, fixa en dåligt fungerande infrastruktur och se till att människor inte dör i operationsköer skulle kunna leda till en okontrollerad inflation. Sverige befinner sig i ett märkligt läge. Omvärlden ser allt mer på oss som ett varnande exempel.
Jaha, en tågolycka är på väg att hända, men istället för att göra något verkar politikerna satt sig på perrongen och tagit fram popcornen. Det ger ett lite märkligt intryck. Ja, tänka sig. Det är små detaljer nu bara. Små, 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 små detaljer. Det är speciellt. Riktigt speciellt är det. Ja, det här är faktiskt så speciellt att det har aldrig varit så här speciellt. Nu är det som det är. Och då är det ännu mer speciellt att det finns massa människor som uttrycker att de vill en massa saker, men som gör saker som i själva verket inte alls har med de här resonemangen att göra. Nej. Det är ju det alltså. Ja. Det är märkligt alltså. Ja. FRA. Ja. Hur var det med FRA där? Och verksamheten. Svensk signalspaning slår rekord alltså. Mm. Förra året var både efterfrågan på och de underrättelser som FRA producerade högre än någonsin tidigare enligt myndighetens årsrapport. Mm. Jag menar, det finns ju ingenting som vi pratar om här idag till exempel som inte, det är så, det sitter ju liksom ovanpå klubb, det är ju bara en hög med grejer nu alltså. Ja, vad ska vi säga? Faktiskt. Jaha, och det är tågstrul inför påsk naturligtvis. Så är det ju. Många högtider där. Det är en månad kvar ungefär. Det blir speciellt. Var så säker på det i alla fall. Ja. Det är alldeles säkert. Och ja, Bo Jonsson Grip var en fin figur helt enkelt. Ja. Som sagt, och skattebetalarna väntas få rädda villabranschen. Man undrar ju om den här monetärmekaniska ignoransen, dumheten eller vad man väljer att benämna det som. Hur länge tror de kan hålla på? Och ju längre de håller på, desto mer kommer det komma. Ja, men du, hur kommer det sig att du inte har sagt någonting tidigare om det här egentligen? Det är ju lustigt det där alltså. Snart är det påsk och rökstenen och påskmiraklet och där flaggade jag ju tidigare för det här med att det här med religionens roll i samhällsutvecklingen. Och det är ju, som jag sagt, återkommande då att det är inte nödvändigtvis ont i religionen, men den har ju, religionerna har ju kapats av de här enskilda nyttomaximeringssyftena. Eller till och med skapats, inte bara kapats. Ja, till och med ja, skapats och kapats. Och man tar kristendomen till exempel då med Athanasius och Konstantin och Nicea-synoden och där. Och ja, ni kan ju kolla på bloggen då om ni vill fördjupa er i de där ämnena. Det har skrivits några gånger om det där. Och det här är ju då, det är ju vad det är helt enkelt. Därmed är det inte sagt att allting som står i de här böckerna eller handledningarna är dåligt. Det är ju inte så alltså. Och för den här breda massan då så att säga, där har ju de där 80%, där har ju religionen spelat en väldigt stor roll. Men det går inte att ha det på det viset att man kan använda det där som polariseringskulisser för att härska genom söndring. Så kan man inte ha det. Det går inte. Det får inte vara så att religion används på det viset. Och det måste man komma ur då. Och då behöver man väl då religiösa, ja, vad ska man kalla det för, förgrundsfigurer kanske möjligen. I den meningen. Med ett sekulariserande moraliskt
ställningstagande. Ja. Så va. Mm. Och som sagt, om 10-20 år, då hoppas man att, eller kan vi hoppas på att högskoleklasser kan följa de här resonemangen och så vidare. Mm. Och det är inte alls omöjligt. Jag tror spelvärlden kan spela en enorm roll i de här sammanhangen för den delen. Ja. Och friskolor, storägare av friskolor hotar att lämna branschen om skolpengen sänks. Alltså. Ja, tydligt besked alltså. Ja. Ja, vad ska jag säga? Jaha, och? Vad är det för bra med friskolor egentligen? Mm. Vad sägs om att människor ska göra vad de ska göra när de är på jobbet? Mm. Jag vet inte, annars kan man inte vara på jobbet. Rent utav, jag vet inte. Och Frankrike får lämna Afrika och makaronen betonar att de inte skulle hantera uppbyggnaden. Nej. Precis, ja, konstigt. Mm. Det finns en del om det där faktiskt. Ja. Och det var ingen olycka att den där slapp ut. Nej, det var ju inte det kanske, nej. Ja. Vi får väl se helt enkelt. Det här är, ja, vem bestämmer i Nordkorea förresten? Vet man det? Ja. Ja, 1,2 miljoner röster. Ja. Väljare har tagits bort från Los Angeles röstlistor sedan mellanårsvalet där i november. Mm. Det är ju en del alltså. Ja. Det är lite udda kanske, kan man tycka. Allmänna armsfonden, ja, miljonerna där, ja, konstigt alltså. Allas lika värdeföreningen och Somalilands förening i Malmö är två av de aktörer som i februari beviljats bidrag från statliga fonden som finansieras av avlidna svenskar utan arvingar. Mm. Som sagt, undrar om det där är någon form av tvättmaskin, ja. Ja. Jag har ingen aning faktiskt. Mm. Det är ju lite märkligt om man tittar på Nya Dagbladet. Så här, de har ofta lite samma glömska inställning. Till huvudsak och bisak. Mm. Banalt sket. Polarisering, trams. Ja, det är konstigt. Mm. Ser inte skogen för bara träd. Ja. Men det är ju lite eljest helt enkelt. Mm. Jaha, och ja. Mm. Som sagt, det har gjorts en film om Wallenberg, ja. Mm. Mm. Var noga med vad ni ser. Tar till er nu. Tänk på att det mäts en massa saker nu. Mm. Artikel och kort i nära kroppen har aldrig gällt mer än vad det gäller nu. Det är helt jävla säkert alltså. Sådär. Ja. Och framöver är den stora frågan i Dagens Industri hur länge den ryska befolkningen står ut. Alltså inte bara med torftigheter och den eskalerade förföljelsen av oliktänkande utan också med isoleringen från omvärlden. Ryssarna har inte mist sitt, eller bara mist sitt ukrainska broderland som de har starka band till. De får inte heller vara med i den stora internationella idrottssammanhangen och inte delta i Eurovision Song Contest. Alltså. Mm. Och det är viktiga grejer. Verkligen. Ja. Varför skriver man så där i Dagens Industri egentligen? Ja. Handlar det om folkbildning ändå då, kanske? Jag vet ju inte det, men man kan ju inte vara säker alltså på det viset. Nej. Nej.
Det här är ju märkligt alltså. Hur det kan bli så där bara. Mm. Ja, kära ni. Det är fantastiska tider när Jens Stoltenberg säger att det är omöjligt att utöka alliansens bistånd till Kiev utan eskalering. Ja. Som sagt, vad är det man vill ha här egentligen? Vill han också ha upp dem på tårna? Mm. Kanske inte hade någon val. Han fick inte bli riksbankschef helt enkelt. Nej, nej. Det kan ju vara så. Men det var ont han har gjort då, som är tvingad. Har han ingen stor val? Flora av valmöjligheter, det tror jag inte faktiskt. Nej. Det där är ju lite speciellt faktiskt. Ja. Swedbank tog emot 19 miljoner från Pank Affärsman som nu är häktad. Ja. Pengar som inte fanns, alltså som bara hoppa in i Swedbank. Mm. Undrar om det är mycket mer utbrett det där med bankkorruptionen och vad som är känt. Mm. Undrar om det kommer plockas fram en massa saker när det väl blir dags. Bonnesen hade med Swedbank att göra, va? Mm. Han hade ju det. Ja, det är konstigt det där. Mm. Faktiskt. Hon skulle kunna känna till att det där har förekommit tidigare på något vis. Mm. Hon skulle ju kunna ha haft kontakt med amerikanska justitiedepartementet och SEC där. Ja, faktiskt. Och man behövde göra så här för att komma åt det på djupet. Mm. För det handlar om folkbildning. Ja. Vi delade den här Wallenbergs coronakupp, byggde ett labb utan lov. Och det är en lång rackare som vi har läst någon gång. På någon mys för våra tal. Men i alla fall. Det där är ju lite konstigt alltså. Mm. Och guldbron seglade förbi där också. Mm. När de satt där och diskuterade. Mm. Bara flyga in och hämta grejer i Kina sådär. Mm. Hur var det där med man måste liksom ha kontroll högst upp där så inte de faller bort och det kommer upp någon underifrån. Det är inte det man vill göra, utan man håller kontrollen på det där uppe för att komma åt allt som finns där under utan att de där under förstår vad det är som händer och sker. Mm. Var ska man ha infiltrationen någonstans? Ja, den ska man ju ha så högt upp som möjligt såklart alltså. Mm. Om man ska infiltrera de som infiltrerar. Mm. Först var det vanliga samhället som blev infiltrerat, eller det byggdes ju med hjälp av infiltration. Mm. Men måste man bli bort med det, då måste man infiltrera infiltrationen. Ja. Ja, det är tider det, när det är så. Faktiskt. Och ja, juridisk fakultet sågar utredningen och saknar intellektuell bärkraft. Det här med frihet från hemlig statlig övervakning. Ja, det är vad som skiljer en demokratisk stat från en totalitär stat. Ja. Som sagt, det är ju bara att fråga för av om avlyssnar ni mig så svarar de ja. Mm. Avlyssnar ni fler, får vi höra vilka. Ja. Det där är konstigt alltså. Vem gör vad och varför? Saknar intellektuell bärkraft i dagens juridik. Ja. Och till och med G.V. Persson har kommit upp just av verkligheten i den formen att har han tappat det helt alltså? Ja, man pratar om att G.V. han är ju ändå myspappa till hela, han har tjänat massor med stålar där och det gör ju ingenting, för han har ju rätt. Ja, sådär. Mm. Ja, jag vet inte alltså vad man ska säga om det där riktigt alltså. Och han är liksom normen alltså. Mm. Han satt i samma korridor som klänning då, så vet jag förstått saken alltså. Mm. Inte så långt ifrån. Nej. Man känner inte till någonting om det där. Nej. Men det gjorde resten av huset. Inte GV. Mm. Eller i alla fall många andra gjorde det. Mm. Men det var tyst ändå. Tyst från GV också. Samma sak med Doris Hopp-grejen där, va? Carl Persson. Mm. Ja.
grabbarna på Fagerhult ändå. Alltså. Ja. Mm. Ja. Det är då verkligt alltså. Mm. Som sagt, men Leif G.W. Persson alltså, hans lugn är ju känt som orubbligt, snudd på kroniskt. Har G.W. börjat tappa det här och börjat flaxa som alla andra? Vem ska vi nu hålla i handen när det blåser alltså? Oh. Konstigt där. Undrar vad G.W. har i lasten. Det verkar inte bättre när... Mm. Ja, vad ska vi säga? Vad ska vi säga egentligen alltså? Det är ändå det här med nationalikonerna. Man får nästan säga så här att att ha varit nationalikon gör nog att man löper en viss risk att det kommer komma fram en massa saker helt enkelt. Mm. Så va? Mm. Det kan man nog säga, ja. Utan vidare, faktiskt. Utan vidare spisning, helt enkelt. Och amerikansk skuldsättning går i taket, tysk skuldsättning går i taket, svensk skuldsättning går i taket. Mm. Men om man betalar tillbaka de här lånen då, så då minskar inte penningmängden. Nej. Och den ekonomiska aktiviteten påverkas inte av det enligt professor Björn Söders nationalekonomiska förmenande. Mm. Nej, men då är det ju så liksom. Ja, som sagt, det där med situationen i Ukraina är ju vad den är alltså. Och nu kommer många saker till sin spets alltså. Mm. Jag vet inte. Det är ju rätt så tydligt nu tycker jag, men det kanske är fel alltså. Ja, faktiskt. Mm. Det är liksom, det är i princip ingenting annat än tecken i skyn, eller vad vi ska kalla det för. Ja, faktiskt. Ja, vi får väl se helt enkelt. Och ja... Det är ju så ner till små detaljer som att EQT är nära miljardköp av amerikanska Radius Global Infrastructure. Och ja, man måste förstå de här bolagen, hur man kontrollerar saker och vad som ska ske. Men nu är man ju under kontroll av amerikanska justitiedepartementet. Och ja, Ericsson innebär ju att utan den kontrollen så ja, då får man hålla sig liksom. Mm. Ja, speciellt det i alla fall. Ja. Och Janet Yellen gör liksom en brandkårsutryckning, den överraskningsvisit till Zelensky och för att slaska iväg då 1,25 miljarder dollar då. Ja. Det måste bli rätt tydligt tydligen innan det landar någonstans alltså. Ja, 1500 H&M-anställda sägs upp och de jobbar på IT-avdelningen allihopa. Mm. En jävla liten IT-avdelning. Mm. Ja, jag vet ju inte alltså. Ja. Det blir en avsevärd minskning av franska styrkor och i Afrika, säger makaronen. Ja. Ja, det är möjligt alltså det här med vad sa inte hon italienskan där i parlamentet någonting om det där? Jag tror det va? Ja. Med barnarbete och allt vad det var. Jag vet inte. Mm. Ja. Och ja. Det här med bröd- och skådespelsindustrin. Den kommer att få vad den ska ha. I den meningen. Så är det bara. Mm. Faktiskt. Ja, med det så är det väl ja, piglördags kväll som står på turen. Sådär. Och ni ska naturligtvis ha det allra, allra största av tack. Återigen alltså. Det här är fantastiskt och ni märker själva
det är liksom någonstans finns det en kärnstruktur i det här, och vad kan det vara någonstans, tror jag. Jag tycker liksom inte så här när vi är inne på upplopp och säger, jag tycker inte jag ser liksom varken rymdödle, Rothschild eller judekonspirationer i vinnarhålet, alltså. Det verkar vara ett krassa prylar det här. Ja. Det verkar mest bli pinsamt för rätt många på slutet. Faktiskt, alltså. Ja, antistatliga budskap, ja. Som sagt, vem gör vad och varför? Ja, Eriksson har varit i Indien sedan 1903. Tänk vad dumma de var, engelsmännen här. Ja, mycket märkligt, mycket märkligt. Och ja, om det då är ett folkbildningsprojekt, om det då är ett stingoperationsbaserat folkbildningsprojekt, då är situationen vad den är här i Sverige. Och det är ju, vi kanske inte framme vid riktigt än att folk börjar se att det fan kan inte vara något annat, alltså. Men många som har tillräckligt med bakgrund eller kunskaper i det här om förhållanden och historisk utveckling och så vidare. Och monetärmekanik, och till och med kanske har klurat ut lite, att man får nog fan ta tag i sig själv lite grann också. Då är det så att säga eldskrift på väggen nu. Och vi ska väl inte göra vår omvärld besviken. Vi ska väl visa att vi faktiskt kan vara världsmästare åt andra hållet. Inte bara på att vara sämst. Vi är inte så jävla pjåkiga när vi sätter den sidan till. Och när vi gör det tillsammans, då kan vi åstadkomma grejer. Det är helt säkert. Och med det, kära vänner, så önskar jag er en trevlig pigglördagskväll, så hörs vi alltså senast på fredag.